Den tyska sajten Netspolitik har fått tag i ett dokument i vilket EU-kommissionens tjänstemän drar upp riktlinjerna för EUs nätpolitik för de kommande fem åren. Planen är att lägga fram en så kallad Digital Services Act som har ambitionen att ta ett helhetsgrepp på nätfrågorna. Och som väntat så är det mer reglering och mer censur på gång. Och dokumentet det bekräftar verkligen att ambitionerna att täcka in det mesta. Citat. This would include services such as ISPs, cloud services, content delivery networks, domain name services, social media services, search engines, collaborative economy platforms, online advertising services, and digital services built on electronic contracts and distributed ledgers. Ser man Simon sak Så tror jag att den stora striden kommer att bli Kring att Det förefaller som att den här digital services Act Är ett försök att ersätta eller kringgå Det nu gällande e handelsdirektivets Förbud mot generell övervakning av vad folk har för sig på internet. Och det kan också vara ett sätt att försöka Undergräva principen om budbärarimmunitet. I en oerhört Kryptisk formulering så antyder författarna till det här dokumentet att man kan komma att tänka sig att göra skillnad mellan övervakning i allmänna termer å ena sidan och filtrering, moderering eller förhandscensur med hjälp av algoritmer å andra sidan. Vilket blir mycket märkligt. Övervakning är övervakning är övervakning. Om du sitter en armé av människor och tittar på allting vi gör på nätet då är det övervakning. Sköts detta av maskiner som styrs av algoritmer, då är det också övervakning. Men det är alltså här man vill göra en uppdelning, vilket är mycket märkligt. Och jag skulle misstänka att det här är en, en rätt skamlös väg att försöka lotsa av det nya upphovsrättsdirektivets behov av uppladdningsfilter förbi förbudet mot allmän övervakning. Räkna med att det kommer att bli bråk om detta. The Digital Services Act är också tänkt att innehålla mycket annat. Till exempel enhetliga regler för att avlägsna illegalt innehåll och näthat. Alltså enhetliga regler för hela EU. Om nu EU kan, kan enas om definitionen av näthat vill säga. Men man säger också saker som att The analysis will also cover harmful content parentes. Which is not necessarily illegal. Och det där är också väldigt, väldigt märkligt. Antingen är saker och ting lagliga och då ska de vara tillåtna eller också är de inte lagliga och då är de förbjudna. Ja, där har vi några av de centrala frågorna i The Digital Services Act. Räkna med att det kommer att bli en intensiv debatt om de här frågorna och du följer utvecklingen här på 50 juli.se.